Escata nästa. Så vi kallar den här för 1, 2 och sen 3. Så A. Okej. Om jag skulle kunna titta på den här nu då. På 1 och 2 så ser jag att jag har plus och minus där redan. Så har jag 2x. Och där med 3y minus 4z. Där är ju 1. Det ligger med 12. Och den andra är 2x minus 3y plus 12z. Är lika med 36. Så om jag adderar den så får jag 4x minus plus 8z är lika med 48. Så om jag skulle dividera allt den här med 4 så är jag x adderar med 2z är lika med 24. Nej. 12. Okej, och kallar jag den här för 4. Finns en till som vi kan göra. Om vi tar, det här är ju 2. Om vi tar ettan igen, 2x, adderar med 3y, så drar med 4z, är lika med 12. Det här är ju ettan. Då har vi också 2x minus y. Minus z är lika med 5. Det är ju 3. Okej, så om vi multiplicerar 3 eller 3 med 3 så får vi 2x här där med 3y minus 4z är lika med 12 och sen har vi 6x så där med 3y så där med 3z är lika med 15. Och där har vi, så har vi den här är 0 nu, så är det 8x, så tar vi med 7z, är lika med 27. Nu kallar jag den här för 5. Så vi kan använda 4 och 5 nu, så skriver jag 4 och 5 använder vi. Så har vi x är där med 2. Z är lika med 12 och sen har vi 8x subtraherar med 7z är lika med 27. Nu kan vi, antingen vi multiplicerar 4, det här är ju 4 och det här är 5. Antingen vi multiplicerar den här med 7 och sen 5 med 2. Eller vi kan också multiplicera 4 med negativ 8. Jag föredrar negativ 8 här. Så negativ 8x subtraherar med 16z är lika med 16, 76. Negativ, nej, 96. Så. Sen har vi 8x minus 7. 7z är lika med 27. Så den här är 0. Då har vi negativ 23z är lika med negativ 96 minus 27. Så har vi 69. Så om vi fortsätter här, vi har ju negativ 23z är lika med negativ 69. Dividerar vi båda led med negativ 23. Så får vi z är lika med 3. Där är vi klart med z. Sen om vi skulle använda 4 igen då. 4. Använder vi. Så har vi x. Där med 2 z är lika med 12. Så x adderar med 2 multiplicerar med 3 är lika med 12. Minus 6 där, minus 6. Det här är 0. Så har vi x är lika med 6. Där är vi klara med z och x. Den som vi behöver vara nu är ju
Y. Och det enklaste för mig, därför att det är... Jag vill inte ha stora siffror, så använder jag 3 istället. Så är jag 2x, alltså 2x, 2 gånger 6, minus y, minus z är ju 3, är lika med 5. Så är det 12 minus y minus 3 är lika med 5. Plus y där, plus y, minus 5 där, minus 5. Så det här är 0. Den där är 0. Så har vi y är lika med 12 minus 8. Så har vi y är lika med 4. Så om vi skulle skriva svaret här så har vi x är lika med 6, y är lika med 4, z är lika med 3. Vi försöker läsa även b då. Vi har ju 1 där, vi har ju 2, vi har ju 3. Så vi ska se om vi kan hitta någonting som vi kan ta bort. Jag kan tänka att ta bort z den här gången. Eller y, det är också okej. Det går bra. Men vi provar z den här gången. Så om vi skulle använda x 1 och 2 denna gången. X plus 3y minus z är lika med 4. Det är ju 1. Och sen har vi 4x. Addera med 2y. Addera med 2z är lika med 28. Det är ju 2. Om vi multiplicerar 1 med 2 så får vi 2x. Addera med 6y. Subtrahera med 2z är lika med 8. Det är ju 4x. Addera med 2y. Minus 2z är lika med 28. Jag kunde förenkla det faktiskt. Vi förenklar istället. Nej, vi fortsätter med den här. Istället av multiplicera skulle jag ha dividerat med 2. Den här 2. Ni kan göra det. Alltså ni dividerar allt den här med 2. Så får ni z istället. Men jag börjar redan multiplicera med 2. Så vi fortsätter med den. Den här är 0. Så har vi 6x. Där är 8y. Är lika med 36. Om vi dividerar alla med 2, som jag har börjat att göra, jag skulle ha börjat att göra där, så är det 3x, addera med 4y, är lika med 18. Och vi kallar den här för 4. Okej? Så om vi använder nu 1 och 3, så har vi x, addera med 3y, subtrahera med z är lika med 4, där är 1. Och sen har vi 5x, subtrahera med y, addera med 4z är lika med 35, där är ju 3. Så om vi multiplicerar den här med 4, så är det 4x, addera med 12, y, subtrahera med 4z är lika med 16. Så är det 5x. Subtraherar med y. Addera med 4z är lika med 35. Om vi adderar den så har vi 9x. Addera med 11y. Den här är 0. Då får vi 51. Okej? De skriker där ute. Och det här är ju 5. Så om vi skulle kunna använda 4 och 5 då för att lösa x och y. Så har vi 3x. Addera med 4y. Lika med 18. Det är ju 4. Sen har vi 9x. Addera med 11y. Är lika med 51. Okej? Om vi skulle multiplicera den här med negativ 3. Så får jag negativ 9, det här är 5. Negativ 9x, så där är 12y, är lika med 4, 54, negativ 54. Och sen har vi 9x, addera med 11y, är lika med 51. Så den här är 0,
That'll be negative E elikamad negative 3. So E elikamad 3. Ikan multiply sera dan harman negative et. So ser niat E elikamad 3. So ang iskili ko na svar po skriva svar at har X elikamad E elikamad 3. O zeta o X for vi senare. Vi kan använda vilken av dem. Vi kan använda 4 eller 5. Men vi använder 4 kanske, därför det är lite enklare. Så vi ska använda 4 igen, så 3x. Och där är 4y är lika med 18. Det är ju 4. Så har vi 3x. Och där är 4 multiplicerar med 3 är lika med 18. Minus 12 där, minus 12 där. Där är 0. Så har vi 3x är lika med 6. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så x är lika med 2. Så är det 2 där. Nu är det bara z kvar. Och z kan vi använda. Det enklaste egentligen är ettan. Så har vi x, är där med 3i. Så 3 med z är lika med 4, där är ettan. Plus z där, plus z. Så att z är ensam, minus 4. Minus 4. Så den här är 0. Den där också 0. Så har vi z är lika med x plus 3i minus 4. X är ju 2. I är ju 3. Minus 4. Så z är lika med 2 plus 9 är 11. Minus 4 är ju 7. Så z är 7.